Det är klart för start. Vetrians första avdelning, lärlingar och ungdomar i Wången Cup. Det är 100 meter kvar till start. De är iväg här i kvällens nionde lopp. Vi har motledning. Fyra Bear Dream. Närmast följd av 7 Alvena Uni. Ryckledaren följer 3 Damien Cherry. Vi har med sen i andra spår 5 Walk Away. Inmedel som tredje följer 2 Cashem Online. I andra spår där 6 Gucci Zone. Glad för 10 Ashoka. Men i täten 4 Bear Dream. Snett på utsidan 7 Alvena Uni. Vi har ett halvvarv som passeras på 12 kanon. Och snabbt fram via spåren har vi 11 Utak. 11 Utak övertar ledningen här. Ett varv från mål går ut på slutvarvet. Närmast följd av 4 Bear Dream. Vi har invändigt som 3 rest 3 Damien Cherry. Först i andra spår 7 Alvena Uli. Invändigt följer som fjärde häst 5 Walk Away. Har sin rygg 2 Cashem Online. I andra spår där 6 Gucci Zone. Sen följer 9 Ines Fri. Vi har med också i andra spår 1 Ines Palema. De är ute nu på den sista bort till långsidan. 11 Utak i täten kommer här upp till varv i ett varv som passerat på 12,0. Ledar närmast följd av 4 Bear Dream. Vi har 3 Damien Cherry och först i andra spår 7 Alvena Un. Vi har fått en lucka ner sen till 5 Walk Away. Men in i slutsvängen igen längs ledning har vi 11 Utak. Vi har nu fram i andra spår 4 Bear Dream. Vi har dem här med 300 meter till mål. 11 Utak leder snett på utsidan. 4 Bear Dream med som tredje följer 3 Damien Cherry. Ur slutsvängen in på upploppet 11 Utak. Det är 4 Bear Dream och längre ut i banan 3 Damien Cherry. Men det är 11 Utak här med 100 meter i mål i två längdesledning närmast följd av 3 Damien Cherry. Vi får ett mål 11 Utak. I cirkeln sitter Jasmine Ising.